Böcker är en fantastisk källa till kunskap. och Veckans Sparpodd det blir en bokrecension en bok med fokus på pengarnas psykologi. Till exempel, behöver man ha ett konkret mål för att spara? Och risk, alltså att kurserna faller, är det priset vi betalar för att få avkastningen på vårt sparande. Detta och mycket, mycket mer är såna höjdpunkter som vi kommer att lyfta. Jag har med mig Ludvig igen. Han gillar att läsa böcker och jag lovar dig, du kommer inte bli besviken. Nu kör vi igång. Sparpodden tillbaka. Det blir bokspecial och jag säger välkommen åter, Ludvig. Hur är läget? Det är bra. Kul att vara här igen. Du, det är jättekul att ha det här igen. Femte podden i år ja. om böcker. Frågan är om det är rekord då, Just i år i alla fall. Ja, och i Sparpodden. Ja. Sen kanske det finns någon annan ja, podd klart. som har så... fler böcker ja. att recensera. Men man hör det inte så bra som man gör i Sparpodden. Ja, exakt. För Vi har ju plockat ut de absolut bästa. Vi har haft ganska mycket fokus på investeringsböcker. Det har varit Howard Marks, Principles med Ray Dalio, Buffets brev. Den här gången blir det lite bredare. Det blir lite mer om pengar. Eller hur? Vilken bok är det vi har läst? Då är det The psychology of money av Morgan Housel. Just det. det här är ju också en ny bok för i år. Precis. Annars så kan ju du och jag vara lite finsmakare, om man får säga det. Eller det vet jag inte, men Vi gillar ju ändå kanske böcker som har <kör> genomstått liksom test of time. Och där man vet liksom att Det var ändå ganska bra eh, generella principer som man kunde ta med sig. Men Det här är en bok som är publicerad i år, men jag tycker den är fantastiskt bra. Den är det. Jag försökte övertyga dig om det ja. i höstas. Äh, Morgan Hauser är ju en av de personer som mest har inspirerat mitt sätt att skriva och min bok. Då. Mm. Han är bra på äh, korta meningar, enkla ord och intressanta formuleringar. Så Jag, jag tycker om hans sätt att skriva. Alltid tyckt om det. Och han har ju skrivit för The Motley Fool i över ett decennium. Det är väl där han liksom har byggt sin förmåga att exactly. skriva. Det här är hans första bok. Jag, jag ska ärligt säga att jag hade begränsad koll på honom. Jag liksom snappat upp det lite till och från. Men, men för mig, det jag gillar med den här boken, det är dels bara övergripande... Han är amerikan och han har skrivit en bok på typ 200 sidor. Det är nästan unheard of. Alla amerikaner ska skriva minst 400-500 sidolånga böcker. Och De ska dra ut exemplen och de ska extrapolera det extra mycket. Men, men han är liksom, no bullshit, to the point, ganska så eh, rapp i sin argumentsföring. Det var väldigt trevligt mm. liksom som omväxling. Och sen var Det det finns ju otroligt många investeringsböcker. Pengar, investeringar och så vidare. Jag tror att Det är väl en av de absolut vanligaste kategorierna bland böcker. Och, och Det finns otroligt många. Ganska många av dem. Det håller ju liksom inte samma kvalitet. så är det bara. Men den här, mycket av idéerna som han presenterar tycker jag är ganska tidslösa. Vi får väl se om de blir tidslösa. Men de är otroligt insiktsfulla, känner jag liksom redan nu när man har läst det. Mm. Men sen något som gör honom unikt och så, så som man skriver annars också det är just att han kopplar saker till aktiemarknaden. Ja. Alltså han är väldigt bra på att ta historiska berättelser och koppla det till aktiemarknaden. Och samma sak att Han tar exempel från helt olika andra områden. Så Det tycker jag gör honom unik. Och sen då att det finns många saker i den här boken som det, det kanske inte är helt unika saker, men det finns en twist på det som man kanske inte har tänkt på tidigare. Ja. Och, och vissa grejer är ju bara väldigt, eh, in, alltså enkla men väldigt tydliga. Och, och det är det jag kan uppskatta någonstans. Så att behöver inte baka in det i massa komplexa argumentationer och matematiska formler. Det här är inte en bok med massa formler och, och diskonterade kassaflödesmodeller, utan det här är liksom. Plain, ha, hur man ska hantera pengar. Egentligen är den ganska användbar för vem som. Sen kanske vi då som gillar investeringar och börs och finans Vi kommer nog att attraheras lite mer. av den. Men jag tror att de flesta skulle ha god nytta av att förstå principerna som man förklarar här, i. för att de är så breda i sin appliceringsform. Var, var liksom, har du snappat upp så här övergripande av boken? Ja, men det som jag var inne på tidigare är just det han hans sätt att ta historier och koppla det. Jag tycker att det är det som han gör väldigt bra. Jag vet ju att han läser extremt mycket böcker som inte har med finans att göra. Så allt han läser i princip är sånt som inte har med finans att göra. Så han lyckas ju plocka upp de här små detaljerna från en historiebok från 50-talet som beskriver hur det var att bo och leva i USA under den stora depressionen. Och så får han en liten sak från det och så kan han koppla det till något som har hänt idag eller något koncept eller någon teori. och sådär. Ja. Så jag tycker Det där är, och det är ju intressant för alla att läsa. Ja. Kan jag tacka mig. Ja, men för det du är inne på... är ju nu vet jag inte vilket kapitel det är. men han, han pratar ju om att pengar kommer ju inte betyda samma sak för alla. människor och framförallt inte över generationer. Beroende på hur din omvärld ser ut... Lever du i ett samhälle med en extremt hög inflation där aktiemarknaden presterar ganska dåligt Ja, då kommer du inte ha särskilt stort intresse av börsen senare under livet. Medan om, om vi bara reflekterar det senaste decenniet där börsen har gått otroligt bra, räntan har successivt fallit inflationen varit i princip obefintlig. Det har gjort att obefintlig. Många har fått upp intresset för börs, sparande. och det gör nog att nog Många kommer att ha ett intresse en lång tid framöver. Mm. Men det är inte säkert att våra barn eller barnbarn kommer att se på börsen på samma sätt. Ja, exakt. Han tar faktiskt det som exempel. att Om man är född på 70-talet i USA... så De här åren mellan 10 och 30 så ser man börsen tiofaldigast i värde. Ja. Medan om du är född på 50-talet, så under samma tidsperiod, 20 år då, så kommer den att alltså gå sidledes. Vilket gör att är du då född på 50-talet kommer du ha en helt annan syn på börsen än om du är född på 70-talet. Ja. Eh, och, och Så är det. ju. Alltså vi, vi färgas ju väldigt mycket av den tid vi lever i. Och det har vi pratat om tidigare, också, just det här eh, debatten om eh, obligationer och aktier i en tid med 30–40 år av fallande räntor och hur mycket man har påverkats av det och ser det som den naturliga exponeringen i en portfölj och för många alltså pensionsfonder. Och så, här också. Ja, ja. så nej, recency bias eller vad man nu ska kalla det. Men just att vi färgas av vår egen tid. Och Jag tänker liksom att det här är otroligt bra att ha med sig. Att Vi är liksom optimister nu på börsen för att den just nu ser ut att leverera väldigt bra och väldigt få äger obligationer. Premieobligationer är ju ingen som känner till idag men det var ju liksom gemene man som skulle ha på 80-talet. Det skrevs ju upplagor av böcker om premieobligationer som sparform. Men sånt så liksom tänker vi inte på längre. Det jag tror att Man måste förstå är att tiderna kommer att förändras även från det vi har idag. Sen kanske man inte behöver redan nu vara liksom first-mover som hoppar på premieobligationer. Jag vet inte ens om de säljer dem längre. Men man kan ta andra obligationer. Räntan är ju så pass låg Så det finns inte särskilt stor anledning att byta över nu. Men att det inte bli helt fast i sitt mindset av att det är bara aktier som är det enda som funkar. Mm. För Det kommer att komma tider, och ibland är de decennier långa där saker underpresterar. Aktier också. Precis. Sen är ju en poäng där är också... att jag menar, Det kan ju fortfarande vara bra att ha räntor kan jag ju ändå känna. Alltså i en portfölj. bara för att jag tror att Morgan House har skrivit, det är vid något tillfälle också att en 50-50-portfölj som du kan behålla i en nedgång kommer att slå en, en portfölj med 100 aktier liksom sju dagar i veckan. Så jag menar just Att ha den här räntedelen som ändå ger lite stöd när det är som mest extremt på börsen kan också vara en poäng. Yep även om det inte ger så mycket avkastning just nu. Nej, men det är en bra reflektion ifrån i våras när coronakraschen slog till. De som tyckte att det där var alldeles för jobbigt, hade svårt att sova, sålde av i panik. Han pratar ju lite om det. Att det, är liksom, det är inget fel på dig, utan det är så du är wired. Mm. Liksom, vi alla tänker olika, reagerar emotionellt olika på risk. Precis. Då är det kanske bättre att ha 30 50 ränta så att du inte nästa gång För det kommer att komma en krasch till, säljer av. Så att Du behåller din portfölj, ser till att den liksom är, är på det sättet du har konstruerat den. Precis. Och han, skriver det. han tar i och för sig exemplet på finanskrisen, då, men i princip att hur du agerade en månad i våras kommer göra mer för din avkastning de kommande tio åren än de andra 119 månaderna tillsammans. Yep. För Det där är, ju verkligen, det är de här extrema nedgångarna som man måste verkligen yep. agera rätt. Då. Men och Det är om vi ska få någon struktur på det- men det men är kapitel 6 pratar en del om. Det här, det mm. tail events. Det är ju någonting som Nassim Taleb har ekat många gånger. Att Det är ofta svarta svanar, de här tail events i en normalfördelningskurva. De är ganska ovanliga, men när de väl sker så förändrar de väldigt mycket. Och, och Vi har ju den här tendensen av att se tillbaka på historien och, och försöka förstå den och förklara den. Och, och det, min, det minns jag väldigt tydligt, att man i mars när det, här var liksom, det fortfarande höll på att falla, hur, hur man så här resonerade kring... Kommer det här bli en finanskris, likt 2008? Eller kommer det här bli en depression, likt 20-talet? Och Svaret är ju egentligen ingen av dem. Du ser på historien och tror att den kommer att återupprepa sig. Och så är det ju inte. det så vi har den här tendensen att vi vill mm. försöka förstå historien men det är ofta tail events, och vi kommer att se nya såna. Ja, han skriver om det här också just med prognosmakare. Alltså, om man antar att de värsta och bästa händelserna från det förflutna kommer att matcha de värsta och bästa händelserna i framtiden, så har man inte lärt sig. Av historien. För då gör man misstaget att anta att de här aldrig tidigare skådade händelserna som hände i historien inte kommer att hända i framtiden. Nej. Så jag menar, och det, där är ju ett, det är ett fenomen som finns och ännu mer på börsen, brukar man ju säga. Just att normalfördelningskurvan är inte lika relevant på börsen som det kan vara inom andra områden. För de här extrema svanshändelserna, då de här feta svansarna... Ja. De, eller svansarna är mer feta ja. säger, på, inom börsen. Det är de där väldigt osannolika händelserna de händer oftare än vad de borde. Yep. Så Att bara se till historien och tro att vi förstår den... Vi kan, det är så lätt i efterhand att peka på saker och säga att man förstår sambandet men förstå att det är Ganska mycket en bias. Och mm. Det ger kanske inte jättemycket vägledning om vart vi ska i framtiden. För Det kommer vara nya event som gör att världen förändras. Precis och han skriver det också att det, betyder, alltså det här betyder inte att man, att man ska ignorera historien. Mm. Men det man behöver göra är att kolla på de bredare perspektiven i så fall. och kolla på sånt som man kan ha nytta av i framtiden. Och En sak är ju människors beteende. Ja. Det förändras inte så mycket. Vi har samma hjärna idag som vi hade för 200 000 år sedan ungefär. Ja. Homo sapiens. Ja, men så, så längre tillbaka i tiden, ju mer bredare Liksom principer tar man med sig. Sen visst, Om man kollar förra veckan... Ja men det kan ju vara användbart för att förstå vad vi kommer att göra nästa vecka. Exakt. Så att liksom, Kollar man inom ett år eller så kort tid ja. där kan man ha nytta av lite mer detalj. Men annars så längre tillbaka, bara breda principer. Ja, och, just, och det skriver man också just nutidshistoria. Fokusera ja. på det för Ju längre bak du går i tiden, desto mindre relevant kommer specifika händelser. vara. Ja. Så studera nutidshistoria. Ja. Och där tänker jag Joal uh, Noah Hararis senaste bok, 21 Lessons for the 21st Century är också alltså, mm. uh, på det temat, just att studera nutidshistoria. Ja. Uh, och sen så, såklart, Han har ju mycket historia som, uh, som går tillbaka till hur människor agerar. och så också som nytta av man kan Alla hans tre böcker mm. nu blir jag en parentes i ja, sammanhanget, en men parentes men de en sammanhanget, är jättebra. Alltså, du börjar med Sapiens, som är den historiska skildringen. Du har Homo Deus, som är framtiden, och sen 21 Lessons for mm. the 21st Century. Liksom verkligen slå ner i nutiden och, och bryter ner de stora frågorna. som vi med här och nu. Väldigt väldigt intressant. Mm. Men ett kapitel som verkligen... är eh, liksom- Som jag resonerade med ganska mycket. Det är kapitel 4. Mm. Och det här tycker jag alla investerare bör ha med sig. Och det är, eh, Han inleder det kapitlet med ett citat. Och det är- eh, 81 81,5 biljoner av Warren Buffetts 84,5 miljarder kom efter hans 65-årsdag. Våra mm. uh, minds är inte byggda för att hantera sådana su absurditeter. Exactly. Alltså, Warren buffets förmögenhet, 99 procent i princip, 98 kanske kom efter att han fyllde 65 år. Yeah. Och Man refererar ju till honom som rockstjärna världens bästa investerare. Och Han är ju det mångt och mycket. Han är otroligt duktig. Är han helt unik? Nej, det finns många andra duktiga. Det han är unik med det är att han har gjort det sedan han var 13 år mm. och konsekvent investerat på börsen. Precis. Och Det är hans framgångssaga. Ja. Han hade i princip kunnat kasta pil sen han var 13 år på börsen och köpt de aktierna han träffade och fortfarande kanske inte haft 84 miljarder, då, men kanske 50 miljarder. eller någonting sånt. Han har ett väldigt bra exempel. här för så Warren Buffett har lyckats ungefär 22 per år. Då. Ja. och, så, ja, och då har Han har investerat i ungefär 75 år nu. Men om man istället hade ägnat tiden fram till 30 års ålder på att studera och kanske resa jorden runt som de flesta andra gör och säga att han då hade haft 25 000 dollar i 30 års ålder istället och så hade han fortfarande lyckats få samma fina avkastning på 22 procent per år. Men så hade han gjort som de flesta andra och gått i pension i 60-årsåldern års och börjat spela galet och hänga med barnbarnen istället. Eh, ja, men då är frågan vad hans förmögenhet hade varit då? Och då hade han varit 11,9 miljoner dollar istället för 84,5 miljarder dollar. Och det är alltså 99,9 procent mindre än den förmögenhet han har idag. Ja. Och det där är ett väldigt talande exempel alltså för kraften i ränta på ränta. Ja. Tiden. Det, tiden. Tiden. Exakt. Sen är ju, Buffett är ju otroligt duktig. Och jag liksom, vi, vi, man gillar ju honom. Han är otroligt insiktsfull och han är en väldigt duktig investerare. Så Han har ju också jobbat avkastning. Mm. Uh, det, det är ju hans han är 22 per år. 22 är ju, det är en otroligt bra avkastning. Men, att, men den största framgången det är att han har konsekvent hållit sig. Mm. Alltså att han har varit på börsen, sett till att investerat mm. och, och varit igenom alla decennier, både uppgångarna och nedgångarna. Han sammanfattar det bra. faktiskt. Han skriver att Warren Buffetts talanger är investeringar, men hans hemlighet är tid. Ja. Så det, det är verkligen så. Och Det här är ju lätt som investerare att tänka ja, men långsiktighet. Absolut, det är precis så jag tänker och resonerar. Och, och Det är bra. Liksom, det är första steget. Men det viktigaste steget är att agera därefter. Mm. Att se till att vara Konsekvent på börsen. Och nu säger jag inte att alla kanske borde bli Buffett, alltså absolut alltså rikaste i världen för det kan bara en vara, eller en handfull då, om man räknar de absolut rikaste. Men poängen är att se till att återkomma och vara på börsen. Jobba tiden. För Det är det som är hemligheten. Ja. Kan man optimera avkastningen, jättebra. Men du kommer få ut otroligt mycket av bara tiden. Mm. Sen då kan man ju vända på det. där exemplet, säga att han började nu vid 30 års ålder. Han kom aldrig i kapp. Det är ju lite... Tråkigt att resonera så, men, men det är den bitra sanningen. Att vill du vara den absolut rikaste ja, men då skulle du ha börjat väldigt mycket tidigare. Det fina är att du måste inte vara absolut rikaste. I, i den eh, alternativa universumet där Buffett fyllde 65 och började spela golf och hängde med barnbarnen så hade han ju ändå 10 miljoner dollar. Mm. En, en väldigt ansenlig summa som man kunde leva gott på resten av sitt liv. Exakt. Och Ett annat bra komplement, eller något som kan ersätta att man börjar för sent Det är ju faktiskt att ha ett sparande. Alltså Att ha nere kostnaderna. Det gör ju att du kan upp dem mer med mindre. Så jag menar, även om... Alltså, Just det här Att börja spara i tid ja, men det kan vara för sent för någon som då ska uppnå de här 84 miljarderna. Ja. Men däremot, bara att, ha som vana, att börja ha det som vana att spara och hålla ner kostnaderna ger ju en annan typ av frihet. Mm. För Om du kan jobba eller om du kan leva på 50 av din nettoinkomst ja, men då ger det så mycket möjligheter. Jag menar, du kan gå ner och jobba 60 och fortfarande klara det. Du kan byta till ett mycket mindre välbetalt jobb eller kan starta eget företag. och jobba i det. Ja. Så jag tänker, det för oss in på hans sparande kapitel. Ja. Just att Även om man tänker att det är för sent att börja spara så är det alltid det för att hålla ner kostnaderna. ger ju andra typer av eh, möjligheter. Ja, det här löper ju i ganska många kapitel. Han pratar om att det är sparandet som man kan kontrollera. Mm. Det, är en, det är en sån grej som vi alla äger makten över. Ja. Hur mycket vi konsumerar, kan vi dra ner på det där? Och så någon skulle säga att ja, absolut, jag lever liksom bara på absoluta absoluta, men ofta finns det någonting man kan göra. Byta abonnemang, se över elavtal. Det finns otroligt mycket. Och det otroligt här kontrollerar man. Precis. Och, och Sen då pratar han ju om frihet. Är vi inne på lite. Mm. Att Det är kanske the highest dividend uh -huh. money can pay you. Exakt. Friheten. Mm. Även om man gör någonting man älskar på en rutin som man inte kan kontrollera så kommer det vara i princip samma sak som att man hatar det. Yeah. Och, och det den är ju otroligt insiktsfull. Mm. Att, och, och se till att pengarna jobbar för dig, att du inte bara jobbar för pengar. Yeah. Ja, och Det är ju det här som är hela poängen med att spara. För få ha lite pengar över som ger den ekonomiska tryggheten självkänslan att säga- nej, Den här livsstilen jag lever just nu den passar inte mig. Jag vill förändra den. Mm. Så att, liksom, Verkligen Precis. spara. Möjligheten att göra vad du vill, när du vill, med vem du vill, så länge du vill är ovärderlig. Och det, är den, ah just det, det är den högsta utdelningen som pengar ger. Ja. Det, jag tycker det, det ligger mycket i det. En annan sak som man säger, som jag tycker är väldigt bra, och som man som skriver med, att du inte behöver ha ett, en målsättning för sparandet. Mm. Och alltså, för att spara för ett specifikt mål kommer vara det enda som betyder något i en förutsägbar värld. För jag menar, Vet du exakt vad som kommer hända? Ja, men då, då kan du ju spara för exakt de sakerna. Men vår värld är ju inte den. Alltså, vår värld är ju inte vår förutsägbar. Vår värld tenderar ju att de mest jobbiga händelserna händer när vi som minst av allt behöver det. Ja. Jag tänker, alltså, Coronakrisen kommer. Du förlorar jättemycket på börsen samtidigt som du förlorar jobbet, kanske. Ännu mer så i USA. Så jag menar, man kan ju, det är därför man ska ha ett sparande alltså som man inte har något specifikt mål för. Så spara bara för att de här osannolika händelserna kan komma. Ja. Sen är ju, det är ju också väldigt trevligt att ha ett tydligt mål. Mm. Man blir väldigt motiverad. Så har jag själv i alla fall känt många gånger. Att när jag vet vad jag sparar till, då är jag väldigt, väldigt investerad i den tanken och då också ser det lite enklare av att undvika den där extra utgiften. Mm. Det är inget fel att ha mål. det. Är inget fel att ha men det är absolut inget fel att inte ha det. heller? Nej precis alltså. Du måste inte känna att... Ofta hör man ju så här: ja, men resa jordet runt, mm. ta körkort, köpa den där drömbostaden. Ja. Det är de här klassiska, man brukar säga ha det som mål för ditt sparande. Många kanske känner att det där resonerar inte med mig. Jag reser när jag reser och mm. jag bor ganska bra där jag bor. Körkort har jag redan sedan tidigare. Yeah. Då är det all fine. Du måste inte ha ett super, super konkret mål. Exactly. Utan Bara se till att den där 10 procenten av lönen försvinner in i sparkontot varje månad eller investeringsportföljen. Yeah. Eller vad det nu än är. Men bara se till att spara. För det är en det är någonting vi själva kan kontrollera. Mm, precis. Och han, han skriver om det här också. just det här att människor, Han gör ju en skillnad på att vara rik och på att vara förmögen. Mm. Han menar att rik det är att spendera en miljon medan att vara förmögen är att ha en miljon. Så De flesta som säger att de vill ha en miljon de menar egentligen att de vill spendera en miljon. Ja. Men det är motsatsen till att ha en miljon. Yep. Och här är det, ju lite, det, det är en semantisk övning. här. Det är liksom rik eller... Eh, han han kallar det väl wealth eller... Eh, rich. rich. Precis. Alltså att vara rik eller förmögen. Mm. Och, och det, det här resonerar ju jättemycket. Förmögen är ju någonting man inte kan se. Mm. Du ser ju inte yeah. den Rolexen du inte har köpt eller den eh, Ferrarien du inte har köpt. Yeah. Och Det är det här som han menar är den, den sanna liksom, förmögenheten när du har friheten att välja vad du vill. Ja, mm, Han väljer ju att definiera det så här. Ja. Det, är ju inte, och det är ju bra för att göra en poäng. av det också. Ja. Men, men just det här att förmögenhet är saker som inte syns. Det där är ju så intressant, för det poängterar jag också. Det är väldigt svårt att lära sig någonting av något som inte syns. Så jag menar, hur ska du kunna... Om, du, om det du ser och det du förknippar att vara rik med är de som har jättefina hus, eller jättefina bilar, jättefina klockor hur ska du kunna lära dig av de som är förmögna som sitter i, i, alltså och inte spenderar pengar? Nej. Alltså, det är väldigt svårt att lära sig av någon som kör runt i en, i en gammal bil. och inte, alltså Att den där förmögna inte, inte syns. Hur, hur ska man kunna ta efter det? Det, det blir väldigt svårt då att ha den där inställningen. själv för Vi är ju vana vid att kunna imitera, andra. ja. imitera andras beteende. Men när vi inte ser det där beteendet eh, blir det svårt att imitera. Då. Man behöver påminna sig om det. där att När man ser en Lamborghini åka förbi på gatan... Det är en spontan tanke man ofta får är att aha, den personen måste ju ha mycket pengar. Mm. Men det vi, det vi vet med 100 sannol sannolikhet det är att den personen har mindre pengar idag. tack vare den där Lamborghini. Antingen har den spenderat säg, en miljon om den kostar så mycket. om kostar eller så har den tagit ett lån och mm. finansierat. Den. Eller Lisa är ju ett lån på ett sätt. Då. Ja. Men på något sätt har ju den där Lamborghinin kostat pengar. så Att, att anta att den personen är, är, är rik är väl då rätt. om man nu säger att Rik är att kunna spendera mycket. Men att den är förmögen behöver inte vara en sanning. Nej. För den kanske har bränt alla sina pengar bara för att få imponera för att åka runt åka i den där fina bilen. Exakt. och det, det kan man få ha som mål, om man nu känner det det är det som är som viktigt att men det är inte förmögenhet. Nej. Utan Det är bara att kunna konsumera. Mm. Och Han pratar ju lite om att eh, det här man in the car paradox. Att Det är ingen som är så imponerad av din liksom, sportbil som du själv. Att De flesta andra kanske noterar den och sen så går livet förbi. Mm. Men du, du själv, om du nu har liksom lagt all din livskraft och energi och besparing i den här bilen så kommer det vara du som imponeras mest av den. Ja. Och funderar då på varför du har köpt den. Är det för dig själv eller är det för att imponera på andra? Precis, och Han menar ju också att de som eventuellt stirrar på den här bilen det de gör är att de, de, föreställer, sig bara, alltså de föreställer sig själva i den bilen. Ja. Så de är inte imponerade av den som kör bilen och tänker att eh, coolt att du kör en så fin bil. utan det De gör är att de tittar på bilen och tänker att oj vad coolt hade det varit om jag hade haft den där bilen. Yep. Så det där är intressant också. Jag bara, en, en liten grej här som jag tycker, han har pratat om det här många gånger, men jag, jag tycker det här är ett intressant exempel. Eh, och Det är ju Rihanna. Eh, när hon, hon gick nästan i konkurs då efter att hon hade spenderat för mycket pengar. och Då var hon att stämma sin finansiella rådgivare och Då svarade rådgivaren, då, var det verkligen nödvändigt att berätta för henne att om du spenderar pengar på prylar, kommer du ha prylar och inte pengar? <laughs> den, där, den, är lite, den är intressant ändå. Ja. Um, för det, det ligger ju något i det där. att uh, ja, alltså, Om du ska spendera på saker, för att då, ofta är det ju uh, ja Det kommer ju sluta med att du har ju inte har förmögenheten längre. utan Du har bara du sitter där. många prylar Exakt. som du förmodligen inte använder längre. Troligtvis. Ja, men, och, det här är ju, nu har vi precis tagit oss igenom med Black Friday och Black Week och alla liksom varianter på det där. Det finns ju en konsumtionshets. men man Kom ihåg och liksom, återupprepa det. där för det för Behöver jag det här? För Marginalnyttan försvinner ju ganska ju snabbt med de här konsumtionsvarorna. Ja. Man köper dem, man tycker att det är lite trevligt, och sen så ligger de där och dammar. allt som oftast. Och sen Han har ju också det här med att det svåraste inom privatekonomi är att inte få the goalpost, post, alltså är att få the goal post to stop moving. Alltså att få målet eller målsättningen att sluta flytta på sig. För grejen är den att tendensen är att ju mer man får hela tiden, desto mer vill man ha. Så, och Det där är inte, det är inte rimligt egentligen. för om det är så att så fort du når en målsättning så flyttar du fram målet. Ja. Då finns det ingen anledning för dig att arbeta för målet från första början. För Det enda det leder till är ännu mer arbete. Ja. Så jag menar, och Det kommer alltid finnas någon som har mera. Ja. Det är han inne på också. Ja, men, och vi säger att det där målet är 10 000. Ja. Det är det jag ska spara till. Och när du väl har nått den där 10 000, sätter du 100? Och när du väl nått de där hundra så sätter du en miljon, tio miljoner. Eller snarare ett, alltså att du ska kunna spendera 10 000 per år. Du ska ja. kunna spendera 100 000 per år. Du ska kunna spendera ja. en miljon per år. Ja. För det där är ett spel som du aldrig kommer vinna. Nej, det kommer bara bli jobbigare och jobbigare att finansiera. Ja, och det kommer bli jobbigare och jobbigare att ta dig ur det. Nej, och, och, men jag tycker ändå man kan ha både det som antingen hur mycket man spenderar eller hur mycket förmögenhet man har. Mm. För, Målbilden bör ju inte vara för alla att bli rika, lika rik som Warren Buffett. Mm. För dels är det ganska omöjligt, om du nu inte började vid 13 år och kommer att ha den fantastiska ekonomiska utveckling som han såg. Han hade ju en ganska stor medvind bara hur liksom ekonomin rörde sig. Han befann sig i USA på rätt tidpunkt efter kriget. och allt sånt. Så att Man behöver ju inte heller hela tiden jaga efter en, en större förmögenhet. Eller absolut inte en större konsumtionssäck. Utan någonstans förstå vad är det jag har. I vårt samhälle idag är det att sträva efter någonting är väldigt mycket mer värt än att bara reflektera över vad man har. Och Det är helt okej okay att faktiskt sträva efter någonting mer, så länge det är vad du vill. Men, men man får aldrig glömma av att komma ihåg vad är det är du har också. och vara lite tacksam för det. där. Mm. För Det är ganska mycket vi har som man glömmer av. Och tacksam för vara mm. Det är ganska läskigt. Precis. Och det där skriver han också bra. Han skriver att en förmögenhet kan skapas genom att spendera mindre. Du kan spendera mindre om ditt behov är mindre och ditt behov kommer vara mindre. om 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 du bryr dig mindre om vad andra tycker om det. Ja. Så det, där, det är mycket. Alltså, vi, vi är ju ja, flockdjur. Vi bryr oss om hur vi ser ut i förhållande till andra. Och ska man göra det när det gäller pengar, då kommer det kosta. Yep. Och det är än en gång Man måste inte leva så snålt som möjligt. Nej. Det är inte det det handlar om. Men det är att vara rimlig i vad man spenderar sina pengar på. Exakt. Alltså, verkligen, om någon går igång på att jag ska ha de senaste statusprylarna bara vara medveten om att det är en, det är en jobbig livsstil att upprätthålla är du game för det där? Är du villig att pusha timmarna för att få den där inkomsten för att kunna leva det där extravaganta livet? Ja, all fine. Det är liksom. men, men det behöver inte nödvändigtvis vara eftersträvansvärt för alla. Eller Det är för långt ifrån eftersträvansvärt för alla. Mm. Och Det där är ju faktiskt en koppling till ett annat kapitel, och det är när han skriver om end of history illusion. Det handlar om att vi, inte, vi, vi underskattar hur mycket vi kommer förändras i framtiden. Och Det han menar då är att du aldrig ska gå till extremerna in, inom någonting. Du ska säger han då, du ska helst inte leva kanske på 7000 i månaden eh, när du är 20 och anta att det är det eh, du ska göra resten av livet. Och Samma sak som att du inte ska jobba 80 timmar i veckan och för att söka eh, amen, finare och finare saker och anta att du kommer vara okej okay resten av livet. Så de här Extremerna är inte det man ska satsa på. för Vi kommer förändras mer i framtiden än vad vi tror. Eh, för de, de gjorde en studie på det här också eh, där från 2013. Och då visade det sig att människor skulle betala 51 mer för att se sitt nuvarande favoritband om tio år än för att se sitt favoritband för tio år sedan idag. Mm. Så Man tror alltså att man, in, man tror att man förändrades mer historiskt än vad man kommer förändras i framtiden. Eh, och Det är givetvis inte sant. Nej, vi kommer ju förändras. Yep. Och Därför så är det viktigt att inte ha de här extrem... Extremlivsstilen, enligt Morgan. Då. Ja. Att hålla det ja där mittemellan. Då är du mer flexibel och kan hantera eventuella nya målsättningar som du har i framtiden. Ja. Men det är dels den där flexibiliteten, att kunna svänga om, navigera om i sin väg mm. men också uthålligheten. Ja. Tillbaka till Buffett och compounding. Att Är du i extremnivåerna, det är rätt jobbigt att kunna vara uthållig där. Att leva på bara liksom 4 000 i månaden, eller vad det nu än är, om du vill stretcha det. Det kommer att vara så jobbigt. Att det, det blir svårt. Det, kanske blir, det kan bli svårt ekonomiskt, det kan bli svårt mentalt, det kan bli svårt socialt. Det finns så på många ställen där det kan börja liksom, eh, ryka lite för mycket. Ja. Så att, Håll dig den gyllene medelvägen i mm. mitten någonstans. Och Det här hänger ju lite ihop också med Be reasonable more than be rational yeah. Vi tänker hela tiden att vi är så rationella och vi vill försöka agera rationellt. Men ofta är det bara att vara lite reasonable yeah. Det behöver inte vara ett helt perfekt beslut. Utan Ibland får det vara lite magkänsla, ibland får det vara det som känns bäst, och funkar bäst. Rent optimalt vet vi att 100 aktier ger mer avkastning än en 50-50-portfölj. Men om du vet att du kommer att sälja hälften av aktierna eller alla aktier i en krasch. Ja. Då kommer det inte ge den där överavkastningen. exakt Det finns ju många studier, eller jag vet inte om det var i den här boken eller någon annanstans jag läste. Men där man testade liksom hur unga människor i sin pension borde ta en sån extrem risk. Sån extrem risk att de till och med ibland förlorade alla pengar. Bara för att de kommer ändå få nya pengar. För det är pension och det är så pass långsiktigt. Men problemet är att du kommer nog, det kommer att brännas så. Det kommer att göras extremt ont när du har förlorat allting. Ja, exakt. Att det är inte alltid säkert att du kan resa dig ur raskan igen. Nej, precis. Nej, tar, det var någon studie från två, ja, det var två stycken som sa att du skulle ha, ditt pensionssparande skulle vara med två gånger hävstång Just det. som 20-åring tror jag. Och de menade att om man då räknade på det så skulle det alltid vara det bästa. Ja. Eh, för även om du förlorar alla dina pengar, så bara du fortsätter med strategin och börjar investera igen dagen efter med två gånger hävstång på kapitalet så, så kommer, det, eh, kommer det vara det bästa. Men rimligheten i att du ska vakna upp nästa morgon efter att du har förlorat alla dina pengar och bara köra på samma strategi igen, Nej. nej. Det är inte så. Nej. nej. När du har sett en finanskris. för det är så här, Har du två gånger hävstång då ska någonting falla 50 för att du ska vara helt ute. Ja. Det är ganska ovanligt att det sker, men det sker. Och Det är ovanligt ur ett historiskt perspektiv. Men det är någonting vi har lärt oss, att vi vet inte ännu framtiden. Så hur vidare det kommer att vara ovanligt i framtiden, det vet vi inte. Men anyhow. Det händer att börsen faller 50 procent och att du bara då, dagen efter, du har verkligen bränt allt, ska fortsätta. Aj, det är ganska osannolikt. Mm. Och, ja, mer med det här med rimligt, och eller reasonable och rational. det är ju Han skriver det här att han tycker att man ska älska sina aktier. Mm. För om det finns någon variabel som är viktigare så än någon annan så är det ett förtroende för sin strategi när det är svårt på börsen. Ja. Så Han menar att om du älskar dina aktier så är det större chans att du inte skiljer dig från dem i en börskris. Så Det är ett sånt där råd då som man inte brukar ge för man vill ju helst inte ha några känslor alls kopplade till sina investeringsbeslut. Så Det är intressant hur han ser på det. Och samma sak pratar jag om home bias. Ja. Just det här att Med tanke på att när man investerar så ger man i praktiken bort pengar till någon annan. Och Då finns det ändå en rimlighet i att du känner dig trygg med att de här personerna har dina pengar. Och Om det, känner, det får dig att känna dig mer trygg att du investerar i samma land som där du bor, till exempel. då kan det vara värt det. det är alltså, rationellt är det fel för Teoretiskt sett så får du en högre risk till inte samma mängd avkastning om du bara investerar alla pengar i ett band. Du får alltså en sämre riskjusterad avkastning på det sättet. Men det, alltså om det är så att är du kan hålla fast vid den här portföljen över tid eh, på det sättet så är det ju fullt rimligt. Ja. Jag resonerar väldigt mycket så här själv. Jag, jag har mycket investmentbolag. Ja. Det är inte nödvändigtvis de aktierna som överpresterar mest varje år. Det finns ibland några år då de kan gå ganska bra, men över tiden De är ganska breda, det är Det typ som indexfonder, fast lite optimerade. kanske. Men, men det funkar för mig. Jag, är ganska, jag tycker att Det är en rimlig strategi. Jag gillar det. de gör. Jag tror på företaganden och de, Det de gör är att köpa företag och mm. investera i företag. Så för mig är det en ganska rimlig strategi. Så hade man kunnat optimera det där och liksom ligga i rätt sektor, rätt tema som just nu är det som drar mest. Men, ja, men för mig funkar investmentbolag. Ja. Det är ganska enkelt. och Jag har gift mig lite med de aktierna. Jag har liksom ägt investmentbolag väldigt länge. Jag kommer att äga investmentbolag väldigt länge. Det är få länge. som är så gifta med investmentbolag som du. Ja, men det är kanske lite så. Och, och, det funkar. Nej, och det är inte fel. Och ibland så är det en jättehög premie. Nu är det jättehög premie på många av dem. Och då är det lite jobbigare att köpa dem. Men, men, och det kanske blir en jobbig dubbelsmäll sen någon gång. Men jag ser på det mycket längre mm. än bara här och nu kommande år. Utan det, det där är ju mitt långsiktigt långsiktiga sparande. Ja. Och det, det är för mig ganska rimligt. Mm. Ja, men jag håller med om det där. Jag har ju en ganska så diversifierad portfölj. Så jag har olika tillgångslag och sådär. Ehm, och jag menar... Ja, rimligare eller mer rationellt kanske skulle vara att jag hade 100 aktier. Men för mig så känns det mera... Alltså jag vet att den portföljen jag har, jag vet exakt varför den ser ut som den gör. Jag vet att jag kommer kunna hantera den i vilken kris som helst. Så jag menar, även om jag då förlorar ett par procent i årlig avkastning över tid så är det fortfarande... Det är skönt för mig, och det här är något som man skriver om också, alltså maximera sömnen. Det är det bland det viktigaste. Så ha en portfölj som du känner att du kan hantera över livet utan att det innebär någon extra stress för dig. Eller så. Jag menar, kan du gå igenom coronakrisen utan att du bryr dig någonting. Så är det ju, då har du en optimal portfölj för dig. Ja. Sömnen är ett bra måttstock. Ja. På hur vidare är din portfölj, livsvalen du gör, vad det nu än är. Det finns en litet signalvärde där, mm. vad som händer. Exakt. Och det, du är inne lite på varför du kanske har valt den portföljen som du har. Men Han, han pratar ju lite om att ingenting är gratis i finansbranschen. Ja. Eh, volatilitet, och svängningar och förändringar. Det är en sån sak som bara kommer att vara där. Det Många försöker göra är ju att försöka manipulera det här, få så hög avkastning som möjligt i så låg standardavvikelse, så låg risk som möjligt. Men risk är ju det du betalar för att få den potentiella avkastningen. Och det, så här, ja, ibland så tänker jag faktiskt så, även om det låter lite sjukt. men När, en, när min portfölj går ner 10-20 det, det, är, det är det som ska ske för att den sen ska kunna växla upp ännu mer. Mm. Så Jag ser ganska positivt på, på kursnedgångar. Och jag, jag tror att det är lite det han är inne på. Ja. Att det, här, det ska svänga, det, det ska gå ner lite. Det är hela poängen med att du köpt aktier. Att de, de faller och stiger i värde. Mm. Man kan inte bara tro att de ska stiga i värde. Nej, han skriver det att eh, jag har nått med, det här med att nedgångar på börsen ska du ses som en avgift för att vara med i spelet om miljoner. Alltså inte som, en, inte som böter för Nej. att du är på, har valt att vara på börsen. För det han, skriver, han skriver om det här med fee and fine. Att de... Ja, man borde se det som en fi, men de flesta ser det som en fine. Alltså att de ser det i princip som att de, genom att de har investerat på börsen så har de fått en böter i form av att på portföljen kraschade med 20%. och var inte det de ville. Nej, och en böter har man en ganska negativ känsla kring. Ja. Så känner man sig straffad. Ja, varför skulle min portfölj just gå ner? Mm. Men om man istället ser det som en avgift som man har redan på förhand valt att den här är okej. Okay. Mm. Då kommer man vara ganska mer rationell och rimlig ja. när en krasch en kommer. Och Dessutom kan man ju nyttja kraschen till sin fördel. Det är mm. då man kan köpa som billigast. Även om det kanske inte stiger nästa vecka, månad eller halvår så förr eller senare kommer vi nog förhoppningsvis mm. få ut av att man köper i, i sådana där lägen. Och den här då, Volatilitetsavgiften, som man kallar det, det är alltså avgiften för att få en större avkastning än den du får på kontanter och obligationer. Så jag menar, om du ska få den där högre avkastningen så får du betala en avgift i form av större svängningar i portföljen. Japp. Så, ja. Bra påminnelse. Nästa krasch mm. när den kommer. Var, var glad i kraschen. Se till att förstå att det här är en del av spelet. Ja. Jag om, jag, om jag ska vara med i det här spelet som är fantastiskt, ja. att vara på börsen och att investera, ja, då måste jag betala det här. Det är avgiften. <laughs> nej, det, okay, det, är ju så här, det är lätt att sitta och säga det, och det är framförallt lätt att säga det här nu när börsen har gått upp en del sen kraschen i mars. Uh, det, det, var liksom inte, det är inte enkelt när börsen går ner 30 på en månad och bara säga att ah, det, här är, det här är vad det ska ske. Det är så det ska vara. Nej, att, nej, det är det inte. Än en gång, man får vara lite rimlig. Man får agera lite emotionellt, men se till att bli långsiktig. Se till att du kan fortsätta rulla den där snöbollen. Det är det som är det viktiga. Precis. Men jag gillar det, det är faktiskt en bra. Alltså han har ju små sån här twister på saker som är bra att ha med sig i tankarna. Mm. Eh, så det, det finns... Eh, ja, nej, Det var en sån sak. som ja. riktigt var... jag det... En annan sak som resonerar otroligt väl med mig det är the seduction of pessimism. Mm. Alltså att pessimism, och pessimister framför allt, låter ofta väldigt smarta. Väldigt utvecklade argument. Otroligt rimliga i många av sina antaganden. Men väldigt mycket av det som händer är ju liksom jobbas framåt, blir positivt i slutändan. Så att Det är ofta pessimisterna som låter smarta men det är optimisterna som tjänar pengar i slutändan. Och det här, Jag gillar det här otroligt mycket. Jag är en obotlig optimist i grunden. Och Han, han är inne lite på det där att en optimist är inte bara någon som är Liksom helt omedvetande som om faror och eh, risker. utan En optimist är någon som tror på framtiden observerar att vi har liksom problem runt omkring, men, men bettar ändå för att det ska bli bättre. och det är, liksom, det är så jag ser väldigt mycket på det. De som är inbitna pessimister, som bara ser det negativa och konstant lägger mycket vikt vid vad, vad skulle kunna bli nästa problem. av det här som sker just nu mm. Jag tror att man kommer att missa väldigt mycket om man förblir en pessimist. Det är så. och Det finns det många exempel på. Ja. Så är det ju. Och något han poängterar också, det är återigen ränta på ränta. Och det är att tillväxt sker exponentiellt och det kommer ta tid. Medan dåliga saker händer snabbt. Så, och han ger ett exempel om man tänker på framstegen inom medicin. till exempel. Så Om man tittar på det senaste året kommer det inte säga så mycket. Alltså enskilda årtionden kommer kanske inte göra någon större skillnad. Men om man tittar på de senaste 50 åren så har till exempel den åldersjusterade dödligheten från hjärtsjukdomar minskat med mer än 70 sedan 1965. Så jag menar, ja, en 70-procentig minskning av dödsfallen är ju ganska enormt. Då. Ja om man kollar på 50 år, men det här är inte någonting som man direkt tänker på. Men däremot, när en, han skriver om det också att man skulle kunna ha fem stycken Katrina-orkaner i veckan för att uppnå samma. då, Alltså för att kompensera för antalet liv då, som har räddats på grund av framstegen inom medicin. Mm. Men det är så enkelt, alltså, de här nyheterna som händer snabbt, det är så enkelt. Då att dels att det blir en stor sak i media. Ja. Och, ja, det uppmärksammas, medan det som händer under väldigt lång tid... och sakta, Det är sånt vi inte tänker på. Det, det har bara skett och vi förväntar oss nästan att... Yep, yep. Ja. Ja, men det finns inga nyhetsrubriker som lyder att ja, det här är allt positivt som har hänt här senaste dygnet, året, decenniet. Ja, precis. Och det är, alltså Hans Rosling, eller ja. Johan Norberg han var med Framsteg, de här böckerna som han har skrivit också. just här att, visar på att saker faktiskt blir bättre, men det är väldigt svårt för oss att ta till oss det- när vi bara ser allt terrorism och krig och allt på tv hela tiden. Ja. Men det är faktiskt så att saker blir bättre om man kollar på, på långa tidsperioder. Ja. Och, och Det här med att vara en optimist och tro på någonting bättre det gynnas men man får samtidigt- då inte bara vara naiv och tro att det inte finns problem. Så Det här hänger ju ihop med room for error och det är egentligen Buffett skulle kalla för margin of safety. Att se till att ha lite buffert i, i dina beslutsfattningar, i, i, din, i din investeringsanalys. Se till att ha lite margin of safety. Du kan aldrig få några hundraprocentigt precisa, korrekta antaganden om framtiden. Så det är därför bara att Se till att ha ett litet säkerhetsspann. Förhoppningsvis kommer du landa någorlunda in the safe zone. Den, det är, det är liksom, de här två hänger ihop ganska väl och mm. resonerar ganska väl med mig. Ja. Jag tycker att det här är, också, det är från Warren Buffett också. Jag tror, det är nog från den boken vi hade senast, alltså The Warren Buffett way. Ja. Men han tar det citatet som han skrev om long term capital management. Och Det som Buffett sa då var att för att tjäna pengar de inte hade och inte behövde riskerade de allt de hade och behövde. Och då När du riskerar något som är viktigt för dig för att få något som inte är nödvändigt för dig, det är inte rimligt. Så Det finns alltså ingen anledning att riskera det du har och behöver för att få det du inte har och inte behöver. Mm. Så jag menar, De tog väldigt stora risker. De hade inte den här säkerhetsmarginalen. Och de tog risker som var så pass stora att de kunde ruinera sig själva. Yep. Så det där är viktigt, just det där att du inte ska stretcha. Alltså. Ja. och det här Long-term capital management det var ju den här fonden som ja. lanserades i slutet 90-talet. Det var Nobelpristagare, det var de mest liksom, upplyfta akademikerna inom, eh, inom finans som skulle liksom, the biggest brain kunna ja. förvalta pengar på det absolut bästa sättet. och Det gick bra tills det inte längre gick bra. och Det small ganska ordentligt. Ja. Sen tror jag inte att de ruinerades. kanske, de var nog ganska... nog Nej. Det, gjorde de inte. det är ju fördelen med ett aktiebolag. Att Precis. Man kan alltid outsourca den största risken på det är så. Det det är så. Så. men Aktiebolag är en fantastisk uppfinning för just det syftet. Sen var det nog, det var liksom, skapades ganska stora problem på räntemarknaden framförallt efter det där. Ja. Men det gör ju att personer aldrig behöver landa åtminstone i, mm. i liksom, forever skuldsatt. Men eh, oavsett, se till att ha lite room for error. Se till att inte riskera eh, det du har och behöver idag för någonting du inte nödvändigtvis behöver. Mm. Det är därför vi säger att det inte är nästa månads hyra, matpengarna, som du stoppar in på börsen, utan det är det där du kan vara utan. Det du kan avvara, alltså det du inte behöver konsumera. Och i och med att du en gång då har beslutat dig för att när jag stoppade in de pengarna på mitt ISK, det var pengar jag avvarade, då ska du heller inte fundera på att ah, men nu kanske jag kan köpa den där plasma-tvn, 70 tum nedsatt, 20 procent. Om jag bara tar ut lite pengar här så skulle jag ha råd med det där. Ja. Nej. Du kunde ju avvara de pengarna, det var därför du stoppade in dem. Den är otroligt viktig att komma ihåg. Nu borde jag sagt det här förra veckan när Black Friday fortfarande gällde. Men det kommer att komma en mellandagsrea. Det kommer att komma en januarirea. Det kommer att komma väldigt många reor till. Ja. Se till att ha det i bakhuvudet. Nu talar jag till dig Ludvig. Mm. Ja, det är ju faktiskt en, en poäng som, som han gör också. Det är ju att, eh, Jag tror han fick det från Nassim Taleb också. Även om du har någonting som har 95 sannolikhet för att eh, falla ut bra, eh, så även fast det kommer hända, eh, ja, det kommer hända en stor del av tiden, eh, majoriteten av tiden, men det är fortfarande inte värt att spendera ja. allt du har på den där 95-procentiga sannolikheten. För över en livstid så kommer du få vara med av den här risken på nedsidan som är de här 5 så, och då säger Han han skriver om rysk ja. Ja, alltså, Ja, du har ju oddsen på din sida. så det är ju, det är ju rimligt, att då, eller rationellt, kan vi säga då, att ja, men där, där kan man vara med i spelet. Men det finns ju... Alltså, risken är så pass... Ja, det är en risk yeah. som man aldrig It kan ta. Du ska aldrig ta en mm. risk som är så pass hög att du ruinerar dig oavsett hur höga eh, sannolikhetstal du har. Yep. Eh, så Det är också viktigt att komma ihåg. att aldrig, eh, och Det har ju mycket med hävstång att göra. Yep. Ja, verkligen. Ludvig, jag tror att vi skulle kunna hitta små nuggets i den här boken. i all evighet. Den är proppfylld med insiktsfulla, små snabba och snärtiga argument. Det är verkligen så. Jag, jag, jag tyckte den här var otroligt rolig att läsa. Jag läste den faktiskt när den kom ut det var i september. ungefär va? Mm. Och Jag tror att jag läste den ganska snabbt direkt och kände typ en vecka efter att jag behöver nog läsa den här igen. Så pass mycket. Och I och med att den är så kort och, och lättläst. Yeah. Så Jag har hunnit läsa den två gånger. Och Jag vet att jag ska läsa den en tredje gång. Mm. För Jag vet att du sitter och översätter den här. Det Det är på svenska. Ja, på Faktiskt. Men som sagt, jag har ju alltid varit fascinerad av Morgan Hauser. Han var, eller ja, han är ju den finansskribent som jag tycker bäst om. Men grejen var den att jag, så jag hade förbeställt hans bok och fick den på Kindle den 8 september. Mm. Och Sen så skickade jag ut den i mitt nyhetsbrev där jag brukar skriva en bokrecension. Och Då är det så att min förläggare prenumererar på det där nyhetsbrevet. Så han ringde mig efter det och sa att det men en intressant bok. det här. Skulle du kunna tänka dig att översätta den? Och så sa Jag sa att det hade varit fantastiskt kul. Och så sa han att jag redan köpt de svenska rättigheterna. Så Han, han hade helt enkelt köpt de svenska rättigheterna så jag fick en, en massa extra jobb här under hösten. Men väldigt kul jobb. Så Den är nästan klar. Den kommer gå att förbeställa från och med nu. Så om man vill ha den svenska versionen så kan man beställa den på Staners förlag. Eh, och Det går väl att förboka den på Adripes och Bokus och sådär också. Ja. Men och kommer, det... Du kommer behålla titel och titeln eller kommer du ge den din egna svenska den... titel? <laughs> Nej nah, Det blir faktiskt en svensk titel. Ja nah, det det. blir det. Ja. Eh, Inte något jättekonstigt. Det blir Pengars psykologi. Ah, okay, ja. Så det är en, en ganska rimlig översättning. Men... Eh, men eh, och sen... ja. Det är ju inte som att det inte gör att du inte ska läsa den engelska versionen. Kanske. Nej, då är det ju straight from the horse's Precis. mouth. Men för den som inte gillar att läsa på engelska så är det ju otroligt bra att kunna ha det på svenska. Den förtjänar en ja. svensk version. Ja, det gör den, det gör den faktiskt. Och eh, om, om någon ska skriva den Så är det ju fantastiskt att jag fick den möjligheten. Så det är väldigt kul. Eh, och, eh, så på det sättet så vill man ju såklart, att när man har lagt så, så mycket arbete på det, så vill man ju ändå att andra ska läsa den. Ja. Och, så här, eh, du Ludvig, jag lovar att jag ska in och förbeställa den ja, och läsa den precis. så fort den kommer hem. Ja. Kanon. Eh, nej, men jättekul eh, att ha det med. Eh, jag ser till att och kasta in en liten eh, länkbeskrivning i eh, beskrivningen här nedan för den som är nyfiken på boken. Ludvig, tack för att du kunde gästa Sparpodden igen. Tack så mycket. Och det kommer säkerligen bli fler böcker framöver. Hoppas det. Ja. Och Tack till er som har tittat. Ni vet att Vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao!